Hej och välkommen till min YouTube-kanal. Nu är det så här att jag ska göra... Mamma! Jag vill inte ha någon mat, jag kan ta det sen, okej? Okay? Hej! Hej och välkommen till min YouTube-kanal. Nu ska jag visa er hur man gör en tutorial på ansiktet och med allt... Men alltså du, nej, nej, ut! Ut! Shit, vad är det? Ja, hej och välkomna till min YouTube-kanal. Idag ska jag göra en tutorial på hur man använder detta pudret för att få det så fint som möjligt i ansiktet. Du börjar med att ta lite så här. Hej allihopa! Välkomna till detta avsnittet. Idag ska vi köra Fuck, Marry, Kill här med min special guest Zoli Productions. Han är en mycket trevlig YouTuber, en av mina närmare kompisar som är jättetrevlig. Jag tycker ni ska gå och subscriba och likea hans videos direkt. Alltså det är jättebra videos, allvarligt talat. Så, nu fortsätter vi. Fuck, Marry, Kill, nu kör vi! Vad fan? Marcus? Ja? Jag måste döda dig. Va? Nej. Alltså, nej, alltså... Men det står ju kill där. Men alltså, det är inte så... Men jag måste döda dig. Nej, jag, jag måste... Vad fan fick du det? Du ska dö. Oh, nej, nej! Alltså... Ska vi köra en annan challenge, eller? Vadå? Nej, men vi kan typ köra... Ice Bucket Challenge, kanske? Ja, men det låter inte så farligt, faktiskt. Okej, 2, 3! Förlåt, jag glömde ju isen. Ja, hej och välkomna till denna videon. Nu har vi vårt nästa inslag som är What's in my mouth challenge. Det är liksom så här. Oliver ska sätta den här blindfolden på mig så att jag inte ser någonting vad han gör. Och han ska välja ett föremål från huset, vilket som helst. Och han ska stoppa det i min mun. Med hjälp av min mun ska jag ta reda på vad det är för något. Så glöm inte att subscribe och likea och share detta med alla ni känner. Så blir det jättebra. Nu kör vi! Blindfola mig. Yes! Sådär, nu ska vi alltså hitta någonting som Marcus ska få i sin mun. Vad ska vi ta? Och jättesvårt. Ja, vilken bra idé. Banan. Är det du, Marcus? Ja. Okej, då kör vi. Kan ni stå det? Kan ni stå det? Kan ni stå det? Okej, nu kör vi den sista challengen för idag. Och det är Cinema Challenge. Ah, är det redo, Marcus? Ja, han är redo. Då kör vi! Så tack så jättemycket för att ni har kollat på videon. Jag hoppas verkligen in i sig i mitt hjärta att ni tycker det var roligt. Så glöm inte att trycka på gilla-knappen. Vad fan? Ah! Subscribe!